Det finns en del grundläggande inställningar du kan göra för att Canva ska fungera så bra som möjligt för dig. Och en av de mest grundläggande är kanske att välja föredragets språk. Då går du upp och klickar på ploppen där din bild skulle kunna synas, och jag ska visa sen hur du får din bild att synas här. Och sen så går du in på inställningar för Canvas. Och så väljer du att du vill ändra inställningarna. Och här väljer du vilket språk du föredrar. Det är inte helt säkert att ditt språkval följer med in i alla kurser, för kurser kan också vara knutna till ett visst språk. Men här väljer du i alla fall vilket språk du föredrar, och du kan också passa på att kontrollera så att tidszonen stämmer, och du kan kontrollera så att din e-postadress stämmer här uppe. Vad som går att ändra i övriga rutor, det beror rätt så mycket på hur ditt lärosäte har ställt in Canvas. Och sen klickar jag på att jag vill uppdatera. Och så var det där med bilden. Där är också lite andra inställningar kring den, så jag väljer att gå till profil. Och här kan du klicka på den lilla pennan vid cirkeln för att ladda upp din egen bild. Välj ladda upp bild och klicka på välj en bild. Och då kan du ladda upp en bild från din dator. Och sen kan du bestämma här med de små cirklarna hur mycket som ska synas av bilden. Om du inte har någon lämplig bild så går du också att ta en bild med datorns inbyggda webbkamera. Eller om du använder appen för Canva så kan du ta en bild med mobilen i appen. Det är ju där de flesta av oss har sin bästa kamera. Jag är nöjd så jag klickar på spara. Och här går det också att gå in och välja redigera profil för att till exempel lägga till en beskrivning av sig själv. Och som du ser så går det också att lägga till länkar som du skulle vilja ha tillgängliga i din profil. Och en sista grej. Det kan vara lite mäckigt att ta bort sin bild igen. Det går ju naturligtvis att ladda upp en ny bild och då kommer den gamla att täckas över. Men om du bara vill radera bilden och ha tomt, då kan du gå till filer. Och så i mappen Mina filer så kommer du att hitta Profile Pictures. Och här ligger bilden du laddade upp, och här kan du också välja att radera den helt och hållet så att den försvinner från din profil.